16. Det, det färgade området i figuren är en rum. Det vill säga, den är lika med den eller lika med den är lika med den. De är lika. Beräkna sedan Di, om vi kallar Di som X än så länge. Då har vi ab. Hela den här, från den till den, är ah, 10. Om vi kallar centimeter allihopa då. Det vill säga om det här är x, då är det 10 minus x den där. Så. Och bc är 15 centimeter. Bc, alltså från den till den, är 15 centimeter. Så har vi, vi kan använda x där också. Så har vi den här blir 15 cm. Ja. har vi 15 minus x. Okej. Okay. Mm. Ska vi göra? Hmm. Vi kan kanske kan uh, använda tre satsen som säger så här där är x. Så på den här sidan då, den liten triangeln 10 minus x dividerat med 10. Okay. Den här sidan af dividerat med ab är lika med e fi som är x dividerat med bc som är 15. Jag hoppas att den kommer funka. Så om vi multiplicerar båda led med 15 och 10 kanske det kommer gå bra. Så 15 och 10. Så att 10 blir 1 där 15 blir 1 där. Så har vi bara, om vi sätter in den i parentes så har vi 15 multiplicerat med 10 150. Så är 150. Subterrerar den med 15x är lika med 10 multiplicerat med X är 10. x eh, jo då, då vi, adderar vi med 15x till båda led, led. Jag tror det kommer funka den här. Så har vi 150 eller lika med 25x. Dividerar vi med 25. Dividerar vi med 25. Vad blir det nu då? Så x måste vara 6 då. 4, plus 2, 6 centímetros. Es gruesa. 6 centímetros. A ti <laughs> Ay, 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 no tengo semejante escena.